Hej allihopa och varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video här på min kanal. Idag så spelar Marvel's Avengers. Så ja, vi ska bara... Och vi är Bruce Banner. Vi är i någon slags skog och ska hitta Jarvis tror jag. I think so. Så ja. Det här ska bli spännande att se hur det här blir. Glöm inte att like, jag prenumerera och snå på notisklockan. Då får vi se vad som kommer hända i det här äventyret. Eller i dagens avsnitt. Ja. Jag tror ni fattar. Bara... Vad är det här? Hur hamnar vi i en grotta? Ett hål. Ja. Jag tror vi också hittade. Eller hitta. Vi ser ett hål. Dummy. Let me help. Thanks. Oh, okay. Devlar. There's a clearing just ahead. The entrance should be there. Cool. Okay. Let's so get out of here. What does it actually look like? Like an outdated hard drive from 1998. Okay. New question. Oh, det där är jag på riktigt. När jag ställer frågor till någon som till exempel hur ser en apa ut? Ja, som en hårig människa. Hur ser en hårig människa ut? Och så fortsätter jag. Okej, okay, här hittar vi något. Vad är detta? This means we're close. Okej. Ändå. That's well it's shut. Aj, aj, aj. Det där gjorde det säkert ont. Åh, nu blir vi Hulken. Kommer vi spela som Hulk? Nära. Jävlar. Spring, Kamala! Kvadrat. Jävlar. Bodyslam, bam, bam, och sen bam! Oh my god. Holy shit, vi kör nu. Okej, okay, okej. Okay. Rage. Okej. Okay. Jag vill inte det. Jag vill bara smacka folk. Bing bonk och vi har ultimate ready, så so that's nice. Bing och jävlar, vi tog två killar i en smäll. Bang, bing, bonk, bang. Nu ska ni dö era robotar. Där förtjänar en like up. Ja. Där förtjänar en like. Rumble rum bam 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 bam. Oh my god, Hulk är OP. Boom. Bank, bing, bonk. Bank. Bam, bam, bam. Dusk. Jävlar, heavy attacks och, ja. Vad fan är det där för kille? Det var han som sköt mig. Hold your aim. Oh my god. Så vi kan kasta stenar som vi plockar upp på marken. Holy moly, that's epic. Yeet. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Bang, ping, bang. Bang, ping, bong. Bardusk. Aj, aj, aj. Jag dodgar. Bang, ping, bong. Let's go. Oh! Yeet! Okay, let's get out of here, Hulk. Wee! Nej, men hoppa då. Hoppa då. Men vad fan. Så. Rumble run. Okej, den här känslan är amazing. Lite, krossa lite lådor. Och sen så ska vi upp på den här vägen. Bank. Bink. Oh my god, vi klarar oss. Jag kan hur man walljumpar. Det fick vi lära oss i första avsnittet. Oh my god, det var nära. That was a close call. Rumble run. All the yellow bam. Oh, här finns något. Ska jag bam? Nej, det här går inte. Ska jag hålla inne den då? Åh, det skulle jag. Vad får vi då? Okej. Okay. Måste det var en kista där, men ja. Finns någonting här nere? Nej, bara en... Ja. Kan vi hoppa upp? Hulk, hoppa upp.
Så. Hopp. Toss. Du. Hopp. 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 Och den till från. Hoppa! Och smash! Oh my goddy. Oh, okej. Vad ska vi... Finns någon ny... Oh, jävla level 14. Jag får säga 40. Thank you very much. Och nu finns något nytt här. Level 11 finns det. Där. Sådär, ja. Finns något nytt här. Level 10. Oh my god. Level 6 till level 10. Like. Och så 11 här också. Nice. Bam. Och så, ja. Då var vi klara. Nu ska vi bara springa. Parkour. Oh my god. Jag vill klä mig. We are right. Oh, we are... Whoa. Oh, shit. Think, funk. Chest. Flask. Jag gillar att han sparkar på lådorna och inte öppnar som Kamala gör. Okej. Okay. Yes, we are pretty much good. We good? Nu vet jag. Ja, där. Okej. We're cool. Okej, let's go, Kamala. You are good. Ja, just det. Vi tog... I förra avsnittet så tog vi Captain America's sköld. Jag vet inte varför Hulk blev arg, men han jagade oss i alla fall. Bam! Och min mic funkade inte då, jag vet inte varför. Jag tror att mina hörlurar inte var laddade. Åh, jeet! Nog om det, nu ska vi hoppa... Bam! Nice. Still think Mr. Stark's here? Maybe. Jag tror inte att han är där. I could head through the vents. Klassisk Hulk. Bara springer rätt in. Yes, it works. Det är Hulk vi får. Triangel. Bam. You are gonna get destroyed. Det kommer bli förstörd och ni kommer att dö som du blev där. Bam, men hallå. Träffa någon. Och jävlar, vad gjorde jag där? Body slam. Bam, ping, pong, bank. Bank. Och level upp. Nice, level 5 med Hulk, bank, ping, pong. Oh, take him down. Jävlar, såg ni hur han flög? Yeet. Dusk. Spring down. Oh, jävlar. Oh, vilken nice combo jag gjorde. Och sen, Hulk smash. Let's go. You are gonna. We get it. Oh my god. Okej. Okay. Måste ni komma? Okej, jag vill testa om vår ultimate. Ta dem. Snälla. Nej, vad fan. Ja, då får jag väl leta upp dit som jag inte kan tydligen. Då får jag kasta stenar. Och så missar jag såklart. Bam. Jävla signifikation. Bam. Åh. Jag tror vi är klara. Amen. Gitt. Ta den och så. Oh, jävla. Bank. Vända. Det var ju fler. Fan. Ja. Hold to power attack. Har vi någon ny gear? Nej, det har vi inte här. Har vi någon? Nej, inte här. Ingen bättre... Jo, level 11. Nice. Har vi någon bättre här då? Nej. Okej, vi hade en bättre. Nu ska vi ha... Oj, vi har 2 skill points. Och jävlar, den måste vi ta. Den tar vi. Oh my god, den tar vi också. Den är ju skitbra. Eller såg skitbra ut i alla fall. Och nu ska vi bam. Vi ska bara krossa hela det här labbet eller vad det nu är.
Det ska vi göra nu. Död. Jag använder min rage, tror jag. Jag kommer då bam. Jag tror vi ska förstöra de här, det är därför jag gör det. Bank. Jävla vit. Bara en heavy attack och så är de borta. Bam. Ska jag förstöra det här? Ja, lite. Oh my god, var kom du ifrån? Och var kom ni ifrån? Bank. Boom. Jag använder en L1, jag vet inte. Jag vet inte vilken den var. Så, död. Och sen ingen mer. Jo, där. Sådär. Nice. Okej, okay, let's get out of here. Kan du öppna dig? Nej, jag vill göra en finisher. Helvete. Ramberam. Hopp, etos. Hock, smash. Smash you down in the ground. Bam, bam. Oh, jävlar. Kabam. Oh my god, vi krossat dem. Dö! Jag har så många hogsmashes. Men vad fan gör jag? Nej, jag öppnar en kista. Ojsan. Bam! Three body slaps in the ground. Mother peep. Hopp. Nej, dit kunde jag inte stiga. Då stiger vi hitåt. Ursäkta, min hals kan vara lite dum i huvudet. Det ska vi inte fokusera på. Jag kan inte prata. Men jag kan säga att ni är idioter. Där fick du för att du fucking... Dö! Vi ska förstöra det här labbet. Fuck you då. Dör. Vad var det för dialekt jag fick? Bam! Okej, jag får ju sönder det här. Oh my god, jag kan. Bank, bing, bonk. Bam! Jajit! Och jävla. Till och med Hulk bara... Ja. Jaha, jag trodde jag tog sönder glaset. Det var därför jag bara... Wait a minute. I'm gonna break this. Och jävla vad den blev förstörd. Ja, såklart den blev... Ja, skitsamma. Jag antar att jag ska wallhoppa. Eller vad fan den nu heter. Det är ju inte wallrun, men... Ja, wallhoppa kallar jag det. Batos. Oh, ajajajajajaj. Activate rage. Okej. Okay. Fuck you door. Jag vet inte varför jag tar sönder den, men... I'm gonna destroy this lab! Nja! Bam bam. Nu låter jag som att jag var en skurk, men det är de... Det är de här som är skurk. Låt mig komma upp igen och så ska du bara... Teleportade du precis? What the hell? Oh my god. Ramlade ner nu. Oh my god. Jag tror vi skulle hoppa ner. Bara för att vi använder en R1. Eller L1. Jag vet inte. Men grab. Hopp. Right in your freaking. Bam. Och jag använde den. Oh my god. Well. Och den. Hopp. Smash. Mitt headset håller på att ramla av. Okej, vad ska vi nu? Aha, jag råkar... Fuck you door. Nej, jag missade... Men vad fan. Ja, jag skiter med. Vi sticker hitåt. Jag bryr mig om de boxarna. De är inte så jätteviktiga. Nu ska du dö. Bam! Okej, let's go. Alright, let's go. Do. Die. Men använd din finisher, Hulk. Jag tror inte vi har sett Hulks finisher. Och det vill jag göra. Och jävla. Hur många var det? 1, 2, 3, 4. 4 på 1-2 heavy attacks. Oh my god. Så jag säger det, Hulk är en av mina favoriter i Avengers och i spelet. Jag har dock inte sett filmen. Alltså Hulk-filmen. Vilket är konstigt. Jag borde se den. BAM! Thunderclap in your face! Jaha, jag trodde de levde. Okej, bam, bing, bonk, bank, bing! Jaha, jag tar ju sönder skärmen istället för att ta ju sönder dig. BAM! Åh, vi får mycket gears nu. Vi får kolla in dem sen. För nu ska vi ramma stället. Okej, skit i att de trapporna stängs. Jag hoppar, jag wallhoppar istället.
Jaha, just. Varför måste ni stänga stället? Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Dö, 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 dö. Oh my god. Jävla. Var inte jag lite längre i luften när jag gjorde det där? Alltså jag är förvirrad. Oh my god, vilken dodge. Så bör jag dodgea på dig. Du är sämst, hallå. Jävla turret. Men, dö. Och ska du dö, drönare? Oh my god, du. Jag trodde du gick rakt igenom den. Så sad. Oh, jag ville bara ha en sån liten, men jag är skitsamma. Bam! Jävla stor jävel. Så ja. Hoppetos. Och smash! Right in your flipping damn boy! Alltså jag gör sjuka dodge. S. What? Hopp. Bop, bom. Aj, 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 aj. Shabam! I love you, Hawk. I love you. Jag är inte gay, men jag älskar honom. Jag tar lite liv som jag inte behöver. Och det här känns som att det här kommer bli en boss fight. Åh, nej. Kolla på min keps. Oh my. Why would they do that? What happened? I don't know. This is where they hurt them. Hulk. I need you. What? To destroy this lab. Du, jag har redan förstört halva. Halva, men jag kan förstöra det här också. Är det här en boss fight? Eller är det bara en ny Hulk legosoldat? Är Tarot den här? Eller vänta, ja. Oh jävla. Oh my god. Jag använder en R1. Bank. Jävlar. Bam, bang, bang. Bam. Bam, bim, bong, bang, bing, bong. Let's go. Switches. Get on it, Kamala. Hey,
Gotta keep flipping switches to get the power on. All units online. Portals unlocked. That door should open now. Please be here, Jarvis. Maybe he's hiding somewhere in this super cool pile of Avengers stuff. I think this belonged to Thor. Maybe it's a secret lever? Oh, no. It's just the... Why display pyrite when you can afford the real thing? I should keep looking.
What's over here? Looking sharp, guys. Gotta find Hulk and get out of here. What you got there, Cricket? Why don't you let me have that? I don't think so. Disappointing. All units, find the girl and stay out of my way. There's something wrong with you. Something different. Is it dead? Hey, where are we anyway? Right, I'm talking to myself. Okay. Show me your secret. Case 705.
According to our lead scientist, we have successfully reverse-engineered Terrigen gas. What? Wait, please! Calm down. In a moment, this will all be over. Administer the cure. What does that mean? You're hurting him. Promising result. Case 705 has made a remarkable recovery and will be monitored for the next 24 hours. Congratulations. You've been cured. Impossible. We should get out of here. It isn't safe. Yeah. Sure. Well, you can feel free to make it a little more homey. Thanks. Yeah. You good? I'm not used to you being this quiet. Yeah, it's nothing. Okay. Okay. Good. So, yeah. What if it's real? Oh, sorry, what was that? The cure. What if it's real? I mean, it looks real, but what if I could be normal again? It didn't work like that. I mean, you saw them. It looks like it really hurts, but maybe that's worth it? Kamala, I never really fit in before. I mean, superheroes were my world, and I figured if I could just... if I could just win that fan fiction competition, you know, then everything would just be... It doesn't matter. Now look at me. I'm a freak. Whoa, you're not a... What you did back there... Hey. What you did back there took a lot of guts. Stupid. But it still took guts. And... not a lot of people could, you know, do that. Good isn't a thing you are. What? It's nothing. Thank you. This room is really great. Okay. Or it will be. I mean, okay. Look at it. Yeah, it's... good. Yeah, thanks. Okay, I'll go do other things. Good job, Kamala. That wasn't awkward at all. But now I have my own room on the Chimera. Is this really happening?